Hej, mina kompisar i det här ganska stora projektet att försöka förändra världen. De vill ju hela tiden att jag ska göra lite tokiga saker. Och nu vill de att jag ska sjunga hela tiden. Och ja, det handlar ju om vibrationer. Och skolan har ju varit det största ljuget egentligen, förutom att de har ljugit jättemycket via press, radio och TV om hur allting hänger ihop, såklart. Efter att jag såg en film med den fantastiska Anthony Hopkins igår, i och för sig från USA, ett sjukt system som är matriarkalt och patriarkalt-hierarkiskt ordnat, menar jag. Men det var en jättefin film eftersom han var telepatisk med en pojke i filmen. Så det var väldigt mycket fantasi och väldigt fin känsla, liksom. Och det här har ju handlat mycket om telepati. Och jag höll ju på att åka in på psyket för att jag hörde ju en massa saker och jag trodde ju på telepati. Det finns ju inte. Nej, det gör ju inte. Och idag är det ju den 5 maj. 5-5. Och jag är 55 år. Vem vet om det är någonting som händer nu? Jag vet inte riktigt. Det är ju bara att åka med. Jag delar lite bra grejer här också efter jag har sjungit en liten sång som jag tycker passar bra in här eftersom lureriet har ju varit kopplat både till kyrkan och skolan systematiskt. Stäng av TVn, hörni. Det tycker jag är jätteviktigt. Och barn, skolan behöver ni inte bry er om. Men vi ska lära oss och hur vi ska utvecklas på en massa olika plan. Jätteviktigt vad man stoppar i sig. Jätteviktigt vilka vibrationer man har. Och att man fastar och äter riktigt mycket frukt och grönt. Jag tror att vi bara ska äta en gång om dagen. Och soltittande tror jag kommer bli en framtid. För vi höjer även det. Inget som de vill att vi ska prata om. Nu ska jag sjunga, jag ska inte prata så mycket. För den här är fin tycker jag också. Den är en fin sång. Av Kolmodin. En blomstertid nu kommer. Den blomstertid nu kommer med lust och fägring stor. Lust är viktigt. Nu nalkas ljuva sommar då gräs och gröda gror. Viktigt att stoppa i sig. Med blid och livlig värma till allt som varit. Tid solen strålar närma och allt blir återfött. Det fagra blomster ängar och åkens ädla fäd. Det rika örter ängar och lundens gröna träd. Det skola oss påminna Guds godhets rikedom. Att vi den nåd bestinna som räcker året om. Det var väl fint. Det var väl fint, hörni.
Och jag undrar om inte Lemurien kommer återuppstå igen, eftersom det är så mycket vulkanutbrott där nere nu, runt i krokarna. Jag tror ju att det är någonting med det och att det är de som håller på och kontaktar mig, de här lemurianerna. Ja, se själv. Och stora skallar kan man också se. Det är ju en del politiker i våran värld som verkar tro på de gudarna som hade stora skallar. Men jag tror att det finns någonting större som vet mer, hörni. Faktiskt. Vi skiter i politikerna och de här dårarna och bygger ett nytt system. Puss, puss. Jag delar lite länkar som vanligt. Då får du ju tro vad du vill.